Det är den 13 augusti och imorgon är det dags för Åbys stora pris på Åby, Göteborg och V75. En av sommarens stora lopp. Martin Nilsson är med mig idag och ska prata fram tre stycken fina S för oss tillsammans med sina kollegor på Travnens spel. Martin, hur är läget? Jo men tack, alldeles utmärkt. Inför en sån här stor helg kan det ju inte vara annat tycker jag. Så, riktigt spännande här med Åby imorgon. Vi har inte någon stenklar favorit här i V75-7 Åby stora pris. Vad tycker du själv om kvaliteten på loppet i år? Ja, men jag tycker att det är riktigt roligt fält här som de fick ihop här med varierade inslag här med både bra svenska hästar och så utländska inslag som är lite osynade här mot eliten får man säga. Ben Gurion Jetta till exempel blev ju en snackhäst här efter hur han såg ut på Hugo Åbergs kvällen här då. Och ja, nu ska han som 4-åring då ut och möta ett gäng äldre hästar. Och, ja, det ska bli jättespännande att se förstås. Hur resonerar ni på Travnens spel där? Kommer ni ha många eller några få eller till och med fundera på att spika? Ja, vi har väl ingen riktigt klar favorit. Vi har ju tippat Husu här i tidningen som tipsetta då här. Men det finns ju gott om uppstickare alltså. Och ja, vi får se här hur vi gör i live-rapporteringen här då på lördagen. Så ja, det är ett roligt spellopp här utöver att det är riktigt bra sport. Det går nog att lösa det där på många olika sätt. Det är bra det. Vi på 3S, vi brukar ta fram tre lopp. Åby stora pris är inte ett av dem. Och vi börjar med spiken som inleder den här omgången vid 75-1. Maestro Crow är en häst som vi har pratat om en del här i 3S. Martin, är det den hästen som är den bästa spiken i omgången tycker ni? Ja, jo, men det tycker vi nog utifrån hur det spelat just nu här då, i alla fall. Han blir inte så stor favorit riktigt här som vi trodde. Det är ju en av årets rubrikhästar måste man säga det här på V75. Har ju varit en segerstaplare kan man säga hela livet. Även då i tidigare regi här när han var hos Petri Puro. Så han kommit till Johan Untersteiner här i år. Och ja, verkligen som vi säger här blivit en återkommande lördagshäst och en häst som många tror på och tycker om skulle kunna bli en riktig långloppsprofil det här. Det är en häst som kan göra väldigt mycket själv i loppen. Han kan gå fram till ledningen eller ta dem från döden med en väldig styrka. Så det ser ju intressant ut det här. Tittar man på loppet han gör senast här på V75 så är väl det, jag tycker att det är ganska talande för vad det är för häst och hans kapacitet. Tre varv även då, körs fram utvändigt ledaren i ett tidigt skede och ja, vinner på styrka här helt enkelt som vi ser. Han är bara bäst i det där loppet och ja, ser ut som en bra uppgift på nytt tycker vi. Vi har tre hästar på framspår och så Maestro Crow nummer 13 då längst bak. Kommer börja kanske då lugnt eller hur kommer starten se ut tror du? Jo, så blir det ju. Han får ju många att runda. Och samtidigt så är det här en häst tycker jag som har mognat på sig väldigt mycket. Det var mycket prat tidigare under året till exempel. Han kunde vara valpig och tappa lite grann i voltstart. Så där. Men ja, jag tycker inte man ser det där. Han känns stabilare och mer pålitlig nu. Peppar, peppar förstås inför ett sånt här lopp. Men ändå, jag tycker ett mycket stabilare intryck nu. Det var ju framförallt ett V75-lopp där på Mantorp tidigare under året. Han vann trots dubbla galopper då på en väldigt svår bana. Och jag tror att det där, ja, det är som att det har hängt med honom lite grann. Det där ryktet att han är lite svår och kanske lite ofokuserad på banan. Så. Ja, men jag tycker att det är en annan häst idag. Det låter bra det. Vi har en stark, stabil spik att luta oss på. Där fick vi med 3S också. Vi nöjer oss med det snacket och tar oss vidare till skrällan. Travnens spel har alltså valt lopp 1, 2 och 3 till den här 3S-omgången. Vi går där alltså till V75-2 för att hitta skrällen. Och då får du Martin berätta hur du och dina kollegor har resonerat för att det här ska skrälla. Ja, här har vi en favorit då i 10 Örvset då från Daniel Redéns stall. Det man kan säga generellt om loppet, det är ju lägsta klassen, en favorit från bakspår. Det är hästar under utveckling så här i låg klass. Och jag tycker alltid att sådana här lopp är värda att behandla med lite försiktighet när det är på V75. Det är hästar som vi inte har sett så mycket emot varandra på lördagarna. De kanske har vunnit något V75-försök ofta så där som favorit då eller så. Men vi känner inte till dem som tävlar så väl. Det är, och man kan se också i startlistan, det är, ingen av dem som är med har gjort fler än 20 starter till exempel i det här loppet. Och när det ser ut så, det är ju
Det gör det ännu mer ovisst i loppen, även för oss då som faktiskt jobbar va, med att försöka hålla koll på de här hästarna. Så, ja, det är inte så lätt alla gånger. Och favoriten 10 Arvset då, om man tittar på han senast här då på Hagmyren. Han drar alltså på i stor ledning här loppet igenom. Kunde vinna den gången, men det var på kort distans och det var ett ganska svagt försök. Jag tippade det där loppet den gången och var ju inte övertygad över kvaliteten då på hästarna som han slog. Jag tycker väl också att hästar som är heta och svåra att reglera, som man kan se lite grann här på Arvset senast. Jag tycker att de ska man behandla med varsamhet när det kommer till spel. Och speciellt nu när det är en final. Ja, men det är längre distans än senast och värre emot. Mm, det gick ju bra senast. Ja. Vi har ju en del hästar som har fått en del förtroende. Och det som vi siktar på då är att ha med ett gäng hästar, tänker jag här. Och kanske också få med några lågprocentare. Hur resonerar ni där? Ja, men visst. Jag tycker det finns många spännande hästar här. Två Luringen Lama till exempel. Där vet jag att vi pratade med André Eklund i början av veckan. Han flaggade för att det skulle bli första jänkarvagn. Hade ju ett väldigt dåligt läge då senast som den var ute på V75. Dåligt läge senast, hade också 7 Upside Face. Inget kanonläge den här gången, men där vet jag att Peter G. Norman är väldigt nöjd med balansen. Att kunna köra den barfota runt om nu, och det verkar vara ett väldigt lyft för den hästen. Också prata om att 3 King Kong ska köras i ledningen där, som jag tror är en position som han höjer sig i. Och det är då samtidigt som Herbset nu ska han komma bakifrån här och hantera och gå bakom hästar med de här lite hetsiga tendenserna då som han har visat. Så vi blir inte alls förvånade om det skräller här, kan jag säga. Nej, det låter som en bra förutsättning för att få upp utdelningen lite grann. Hur många hästar ska man ha med på sin lapp här i genomsnitt, tycker du, Martin? Ja, men det är väl lite grann vad man har plånbok till och vad man tycker känns spännande, men har man möjlighet så ta med ett rejält gäng. Det är väl inte fel att ta med hälften och kanske ännu fler också. Beroende lite grann på hur man lägger upp sitt system och så i övrigt. Mm, det låter bra. Då hoppas vi på en rejäl skräll där. Vi har ju som sagt då några 3% som du nämnde. Då går ju utdelningen upp fint. Vi nöjer oss med det och går vidare till KAS. I vårt chaslopp den veckan så går vi till V75-3 som är jämnt fördelat, och vi ska plocka bort en av dem som har fått mest förtroende, även om det inte är så mycket i detta lopp. Nymke Brigadon, 17% i nuläget. Hur har ni resonerat här? Vi resonerar väl som så att det är fina ston som har kvalat in, framförallt i en final här då över 2 volter. Nymke Brigadon nummer 6 då är andra hans favorit när vi spelar in det här. Men vi tycker faktiskt att det är en ganska svår uppgift det här för henne. Om man tittar lite grann på hästen här och vad hon har gjort. Hon kom alltså till Sverige efter 3-åringssäsongen, hade tävlat i Belgien då tidigare. För 2 månader sedan, hon hade inte ens tjänat 40 000 kronor då. Sen tog hon ett par ganska enkla segrar. Vi kan titta här senast, då blev hon nerspidad sista biten då på B75, det lopp på Axevalla som vi ser. Tränare Björn Goop då, han kör hästen själv. Och rygghästen här som körs av Hans Krebas då kommer loss här sista biten. Och ja, Nymke Brigadon hade fått bestämma i maklig takt här, men ja, har helt enkelt inte farten i benen här till slut för att kunna svara. Nu ska hon ut i en stor final då, och titta på startlistan här. Hästarna på hennes volt har alltså tjänat upp till 400 000 kronor. Där står Nymke Brigadon med sina 193 000. Och visst att det är springspår och Örjan Kihlström på Björn Goop tränat. Det ser ju väldigt bra ut. Jag tror att många spelare kanske fastnar för de omständigheterna. Men det är tufft emot här för henne. Och loppet kommer att gå mycket snabbare, tror jag, än tidigare. Och ja, jag tror hon kan få svårt att stå emot dessa faktiskt. Inte så att hon är chanslös, men jag tror att hennes segerchans blir överskattad av många. Just när man ser till hur hon står inne i loppet. Dessutom är det ju så att några av hästarna då som är med hade ju alltså hon 20 meters försprång på här i senaste starten som vi såg. Nu står hon på samma start. Till exempel då en sån som 4 Your Dream Love som, ja, vi tror att den är jätteintressant här om den går felfritt. Okej, vi har alltså Svesak Palema där som Björn Goop kör själv som är favorit. Men då, det är väl likadant som i skrällen här kanske, att man behöver ha med ett gäng hästar, eller hur? Det kan man ju tycka, eller så, men det blir ju också så, precis som du säger, det här är ett jämnspelat lopp. Svårt att lösa tycker många. Rent speltekniskt då, om man liksom tänker att man spelar mot
andra spelare och deras system, då är det ju värt att försöka klara ett sånt här lopp på lite färre sträck. Personligen, jag tycker att det är ett spännande lås med 4 Your Dream Love och så 15 Spesak Palema som är bästa hästen i loppet men som har ett svårt läge, va. Det kan ju vara ett sätt att spara sträck och på så vis lösa loppet på färre sträck så att man har råd med fler sträck på annat håll. Det låter bra det, Martin. Vi har ju en spännande omgång och efter V86:an i onsdag så hoppas vi ju på att det blir lite bättre utdelning. Vad kan en annan nyckel vara till den här omgången för att få upp utdelningen? Ja, precis. Vi hoppas ju på mer pengar än det var här i onsdags. Och i en sån här omgång så behöver man ju fälla någon favorit. Vi tittar på Maestro Crow här, är ju tredje största favorit i dagsläget. Som vi bedömer en bra spik. Om man tittar här i fjärde omgången, så fjärde loppet ska jag säga. Då har vi en sån som Sion Font här som verkar bli en jättefavorit. Han står alltså på 78% nu när vi spelar in. Det är klart att en sån häst då styr ju väldigt mycket av utdelningen om han vinner. Och det är typiskt en sån grej. Kan man spara sträck i till exempel tredje loppet här som vi tittade på, ja, men då kanske det är intressant att kunna ta med några fler i fjärde loppet. Då får man ju en väldigt spänst i systemet kan jag tycka, och då har man ju genast potential för en högre utdelning. Mm. Martin, det är du som sköter live-rapporteringen, så jag antar att det är en av uppgifterna för imorgon att ta reda på hur det ser ut för Sion Font och övriga lopp som går utanför 3S. Tror vi på en hygglig utdelning? Jo, men det kan vi väl hoppas på. Om det blir lite så att några av de här favoriterna då som vi inte spikar kan falla, då ser det väl spännande ut med utdelningen, inte minst. Och ja, häng med oss där från klockan 13 då på lördag så kör vi live-rapporteringen. Väldigt kul när ni ställer era frågor. Det brukar ju vara populärt, så ja, vi försöker svara på dem så gott det går i jakten på sjuan. Tack för denna information, Martin, från dig och dina kollegor. Kul att ha dig med också här under sommaren som lite vikarie från de andra killarna. Ja, men precis, så de får ta igen sig lite grann. Ja, men det kan de behöva. Vi gör så att vi ser fram emot de här fina loppen, inte minst Åbys stora pris imorgon lördag i Mölndal, Göteborg. Och vi önskar alla er som har tittat på det här lycka till.